Vi ska ta och börja vår resa mot pluginen med att göra ett jätteenkelt litet plugin. Så vi sätter väl igång. Jag har startat min XAMPP Control Panel, så jag har Apache och MySQL igång springande. Och vi kan se webbsidan, det var den som vi började på förra gången. Den ser ut på det här sättet. Men något fruktansvärt har inträffat. Jag ska inte göra alla de här grejerna med Anna. Jag och Anna ska inte hitta på saker och ting, för hon har bytt namn till Berit istället. Så nu är det jag och Berit som ska göra saker. Så det jag vill göra är att byta ut alla förekomster av Anna mot Berit i alla mina inlägg. Men nu har jag 100 000 miljoner inlägg gjorda, och det blir gärna bökigt att sitta där och byta namn på alltihopa. Om det ändå fanns någon möjlighet att göra det där ändå. Ja, det gör det faktiskt. Vi ska göra ett plugin som byter ut alla förekomster mot Anna mot Berit. Att göra ett plugin då. Ja, vi kan ta och börja logga in på våran sida. Och ta oss till plugins. Här finns alla pluggar installerade på datorn. Nu ska vi göra en ny plugg. Så det vi tar är att öppna Explorern och ta oss till vår WordPress-installation. Här finns det ju katalogen tema. Det ligger bland annat temat som vi tillverkade förra gången. Och här finns en katalog som heter plugins. Jag ska ta och göra mig ett nytt plugin, och ska vi spara det här pluginet i den katalogen. Så i pluginskatalogen så tar vi och gör oss en ny POP-fil. Och vi kallar den här POP-filen för namereplacer.pop. Så, jag vill göra ett nytt plugin. Att göra ett nytt plugin är inte fruktansvärt krångligt. Plugin är POP-filer, så vi behöver skriva de där taggarna för att visa att det här är en POP-fil. Därefter så behöver vi göra en kommentarsheader. Skillnaden mellan ett plugin och ett tema är inte jättestort. Både tema och plugin behöver det se ut på det här sättet. I temafallet så skriver man ju saker och ting i style CSS-filen. Och här skriver det i vad vi nu har för namn på våra tema. Vi måste ha ett plugin name på den här. Vi kan väl kalla den för name replacer. Så, nu har vi gjort en början här. Vi har gjort en header på den här filen som innehåller ett plugin name. Om vi nu tar oss till vår dashboard och reloadar vår dashboard, så ser vi att vi har nu fått upp vårt nya plugin. Så mer än så behöver vi inte göra för att få upp pluginet, men vi kanske vill att det ska göra något annat också. Vi kanske vill fylla på med lite mer info, om ni kommer ihåg från temafallet, så skulle vi fylla i lite mer saker. Var kan vi hitta det här temat? Localhost har den fått som hemsida. Vi vill ha kanske en description på den. Byter ut alla förekomster av Anna mot Berit, som hon har bytt namn till nu. Vi vill ha en author på det här. Wow. Och kanske en hemsidadress till authorn. Låt oss säga att min hemsida också finns på localhost. Vi sparar det där och tittar hur det ser ut nu. Och det ser ju klart trevligare ut, för nu har vi fått oss ett namn på den, och vi har fått en ingen description. Har jag stavat fel? Ja, det har jag. Description. Så, nu kan vi reloada och se vad som har hänt.
Sådär. Nu har vi gjort en bra början på vårt plugin. Vi har gjort våran header till pluginet. Så, nu ska vi skriva själva funktionaliteten. Vi kan väl kalla det för namnbytare. Så namnbytare blir namnet på funktionen som ska lösa det här. Som indata så får denna namnbytare en text. Och det enda jag vill göra är att köra string replace på den här indatatexten och byta ut Anna mot Berit. Så, min nya text får jag genom att köra string replace på den här texten som jag fick in och det jag vill byta skriver jag här. Jag vill byta ut Anna mot Berit. Sådär, den där funktionen tar in texten där och string replacear ut alla förekomster av Anna mot Berit och sparar undan texten. Sådär. Nästa sak jag vill göra är att returnera den här texten och den har då blivit utbytt. Men inte riktigt utbytt. För att få den här pluginen att så att säga göra sitt jobb, att exekvera så att säga, så behöver jag berätta för WordPress att jag vill att den här ska exekvera. Det gör man med så kallade hooks. Jag behöver lägga till en hook för att få det här. Det finns många sätt att göra det där på, men om vi tänker på det så det jag vill göra är ju att filtrera, om vi går tillbaka till sidan, jag vill filtrera content och byta ut content eller the content som det heter. Jag vill filtrera content och byta ut saker och ting. Så det jag gör är att lägga på ett filter och hooken som vi ska ta in är the content och funktionen som då ska exekveras av den här hooken är funktionen som vi har gjort som heter namnbytare. Det vi gör är att vi lägger på ett filter med hjälp av funktionen add filter. Den här funktionen vill veta vilken hook den ska användas av, alltså vilken typ händelse om vi säger så. Och det är the content, det vill säga det som skrivs ut av the mighty loop. Så the mighty loop skriver vi ut, den skriver vi ut the title och the content och comments och sådana här grejer. The content-delarna som loopen skriver ut, den vill jag filtrera med hjälp av funktionen namnbytare. Vi ser vad som händer. Nu sparar jag mitt plugin. Reloada sidan och den ser ut precis som vanligt. Det som saknas är en aktivering av pluginet. Så jag tittar på pluginsen och ser att vi har någonting som heter Name Replacer och så trycker vi på Activate-knappen och nu är Name Replacer aktiverad. Jag kan nu gå tillbaka till min sida och se att vi har bytt ut Berit. Smidigt. Titeln däremot, den är fortfarande Anna, det vill jag också byta ut. På samma sätt så använder jag ett filter för detta, men det filtret heter inte the content utan det heter the title. Så jag kör ett filter på contenten och ett filter på titeln och båda två använder funktionen namnbytare för att göra det här. Så vi tar och reloadar sidan och ser att både title och content har blivit utbytt. Nu har vi gjort en plugin, vi har gjort vår första plugin. Och det här pluginet var tämligen lätt att tillverka. Pluginet behövde en header-del precis som ett tema behöver en header-del med ett namn och lite versionsinfo och author-info och sådana här grejer. Sen behövde vi lite funktioner. Och i det här fallet så använder vi då add filter-funktionen för att lösa det här. Så det här var ett litet exempel på hur man kan fixa sig en plugin och vi ska fortsätta med det här och göra ännu tuffare plugins.